Viktor bekräftar natten ihop med Farmen-deltagarna efter finalen. Farmen 2023 är slut och direkt efter finalen i tinget bar det av till efterfesten. Nu avslöjas det att tre deltagare spenderat en natt ihop. Farmen 2023 är avgjort och efter en rafflande final mot Tora Brandström, 24, blev det till slut Nabil Davidsson, 39, som fick titulera sig som årets farmare och dessutom gå hem en 500 000 kronor rikare. Vinstpengarna kommer Nabil spendera på Ullared, har han avslöjat för Hänt. Jag har ju sagt att barnen ska få vara med och bestämma vad vi ska göra för pengarna, och det har jag hållit. Det de vill göra som första grej är att åka till Ullared, så att det blir en Ullaredsresa där de kommer få sätta sprätt på ganska mycket pengar, förklarade han för Hänt. Nabil om Farmenfinalens efterfest. Efter finalen i Farmen finns det ett moment som är en riktig tradition varje år, nämligen att fira med en efterfest som alla farmarna är bjudna till. I år gick festen av stapeln tillsammans med alla i produktionen, något som skiljer sig från förra året då deltagarna behövde festa på egen hand. Finalfesten firades på campet som produktionen har, så den är ju tillsammans med produktionen efter finalen. Så det som hände var att efter finalen så hade vi våra finalsynkar och mitt samtal hem. Sedan åkte vi in till hotellet och hade 20 minuter på oss att byta om, sedan skulle vi till festen. Det bjöds på lite god dricka och lite burgare. Vincent och Anna var där och resten av produktionen och så hade vi bara en mysig stund. Jag ville ju egentligen bara gå och lägga mig direkt, men det var ju inte riktigt vad planerna var. Viktor bekräftar natten ihop med Farmen-deltagarna. Nabil ville med andra ord bara hem till hotellet och sova och duscha, men det fanns några som var desto mer partysugna kan man lugnt säga. Nej, men det var en bra fest. De gjorde hamburgare och den biten, det var trevligt och bra liksom. Förutom att jag tyckte att de slutade festen alldeles för tidigt, rätt lugnt skulle jag säga, berättar Viktor Bergström, 29, till Hänt. Nu kan Viktor även bekräfta något annat, nämligen att han tillbringade natten ihop med två andra deltagare. Jag och bröderna Båt bodde i samma rum. Det är ju jag, JC och Eddie. Vi bodde ihop och det var ju trevligt. Det var en livad fest som avslutades för tidigt av produktionen då. Till skillnad från Nabil, som ville sova, så kan Viktor även avslöja att det blev ytterligare en efterfest hemma på hotellrummet.